den där. Nästa moment är fritt full. Ekipaget redo. Gör framåt marsch. Gör höger om marsch. Gör höger om marsch. Gör helt om marsch. Gör helt om. Vinkla höger. Vanlig marsch. Gör helt om. Språngmarsch. Vanlig marsch. Gör helt om och halv. Gör framåt marsch. Gör vänster om halv. Gör framåt marsch. Gör höger om marsch. Gör höger om halv. Momentet är slut. Då har vi nästa moment som är sättande i gång. Vilket har vi kanske kvar där. Sätter du under på mitt hand och fortsätter marschen framåt. Gör framåt marsch. Jag vill nästa moment med inkallning. Du bara lägga ner hunden. Ligg! Oj! Ligg! Lämna hunden. Lämpligt avstånd så ni känner sig inte rätt. Kalla in! Oj då! Momentet är slut. Då har vi nästa moment som är en apportering.